Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om han nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Craig vet att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. Mordet på Olof Palme. Vad hände egentligen? Den officiella versionen är: på kvällen den 28 februari 1986 promenerade Olof Palme och hans hustru Lisbeth hemåt i centrala Stockholm utan bevakning av livvakter efter ett besök på biografen Grand där de hade sett filmen Bröderna Mozart. Klockan 23:21:30 vid korsningen Sveavägen och Tunnelgatan sköts Olof Palme dödligt i ryggen med ett revolverskott från kort avstånd och segnade ner på trottoaren. Genast därefter skadesköts Lisbeth Palme med ett annat skott från samma revolver, varpå gärningsmannen springande avvek från platsen. Palme avled omedelbart men transporterades ändå efter upplivningsförsök till Sabbatsbergs sjukhus där han dödförklarades klockan 00:06 den 1 mars. Lisbeth Palme klarade sig med lindriga fysiska skador. Men var det verkligen vid 23:21:30 som skotten föll? Men var det verkligen ett revolverskott när flera vittnen, inklusive hustru Lisbeth, uppgav att de trodde det rörde sig om ljud från smällare? Skulle Lisbeth själv hört fel som var så nära? Varför hade inte heller Olof några livvakter? Hade han istället annan skyddspersonal omkring sig? Mordet på Olof Palme. Det oplanerade biobesöket. Enligt familjen Palme hade biografbesöket bestämts med mycket kort varsel och hade först diskuterats av Palmes hustru Lisbeth på hennes arbetsplats under eftermiddagen 28 februari. Ett besök på just Grand diskuterade hon sedan med sonens fästmö i telefon vid 17-tiden. Palme, som tidigare under eftermiddagen skickat hem sina livvakter, fick höra om bioplanerna först vid hemkomsten runt klockan 18:30. Han diskuterade därpå med sin son Mårten på telefon, som redan köpt biljetter till Grand, om ett biobesök på antingen Grand eller Spegeln, men inget blev bestämt. Att även makarna Palme skulle besöka Grand bestämdes mellan dem själva runt klockan 20:00. Men varför finns det då uppgifter från vittnen om att Mårten redan en vecka innan sagt att han skulle gå på bio med sina föräldrar den 28? Avlyssning eller förföljelse? Den senare polisutredningen undersökte om Lisbeth Palmes arbetsplats, makarna Palmes hem eller telefon varit avlyssnade utan att kunna finna några sådana spår. Enligt polisen finns det heller inget som tyder på att paret förföljdes från hemmet till biografen. Men det är märkligt, det finns många vittnesuppgifter om walkie-talkie-observationer. Både vid parets hem, i tunnelbanan och vid Sveavägen. Varför har inte Palmeutredningen förklarat vilka dessa personer är
och redovisat vad dessa personer sett denna kväll. Mordet på Olof Palme. Biobesöket om mordet. Fredagen den 28 februari 1986 anlände Palme till sitt hem på Västerlånggatan 31 i Gamla stan, ungefär klockan 18:30 efter en vanlig arbetsdag. Han åt middag med sin fru och ringde några telefonsamtal till Bo Toresson och Sven Aspling. Strax efter 20:30 lämnade paret hemmet och gick till fots till tunnelbanestationen Gamla stan. De steg på ett tåg som avgick klockan 20:42 och anlände till tunnelbanestationen Rådmansgatan 20:47. Därifrån promenerade de vidare till biografen Grand på Sveavägen, där de mötte sonen Mårten med fästmö strax före 21:00. Palme köpte själv biljetter i kassan till Susanne Ostens film Bröderna Mozart som började 21:15. Men varför var paret Palme tidiga till filmen? Hade de verkligen missförstått tiden? Skulle verkligen Olof ha fått 2 ihopsittande biljetter mitt i salongen 15 minuter före filmen började, till en så populär film? Om nu biobesöket var planerat som Mårten sagt, var det inte därför de var där tidigare, för att lösa ut beställda biljetter istället? Skulle inte det bättre förklara de bra platserna och den tidiga ankomsten till bion? Efter filmens slut, mellan klockan 23:05 och 23:10, dröjde alla 4 kvar något utanför biografen fram till 23:15, då de skildes åt och paret Palme började gå Sveavägen söderut. Vid Adolf Fredriks kyrkogata korsade de Sveavägen och fortsatte sedan sin promenad hemåt på denna östra sida. De gick relativt långsamt och stannade till vid åtminstone ett skyltfönster till klädbutiken Sari. Men varför gick paret Palme ens denna väg hem en fredagkväll? Promenerar man hem till Västerlånggatan tar man väl inte denna vägen hem? Var det förresten inte Lisbeth som sa till sjuksköterskan på Sabbatsbergs sjukhus att det var Olof som ville gå förbi Dekorima? Varför har Hans Holmér vid något tillfälle sagt, det är offret som har valt själva mordplatsen? När de ungefär klockan 23:21:30 passerade Tunnelgatan, Dekorima-butiken, kom en man upp bakom Olof Palme och sköt honom från nära håll i ryggen med ett skott som var omedelbart dödande. Ett andra skott åsamkade Lisbeth Palme en skråma längs ryggen. Men varför är det flera vittnen som sett paret prata med någon vid reklampelaren utanför Dekorima innan skotten? Hur kan ett vittne till och med beskriva de 3 personernas placering? Varför finns bara dessa uppgifter om samtal, möte, sällskap i de första förhören? Varför slutar förhörsledarna fråga om denna uppgift i nästkommande förhör? Därefter avvek gärningsmannen in på Tunnelgatan och tog sig upp för trapporna mot Malmskillnadsgatan, där han fortsatte över gatan och troligtvis vidare ned för David Bagares gata. Sista absolut säkra observationen av mördaren är uppe på åsen, där trapporna slutar. Därefter upphör alla spår av den bortflyende mördaren. Men varför finns det flera vittnen som ser den flyende mannen från mordplatsen in på Tunnelgatan ha en mörk rock och inget på huvudet? Varför finns det vittnen som hör av sig dagen efter just baserat på uppgiften om att gärningsmannen inte hade något på huvudet? Varför ser det enda vittnet mannen som sprang upp för trapporna till åsen, en man med keps, helt plötsligt? Varför ser ett annat vittne på David Bagares gata också en springande man med keps? Har verkligen gärningsmannen satt på sig en keps på huvudet inne på Tunnelgatan vid barackerna? Varför finns det uppgifter om 2 män i mörka rockar i den första nyhetssändningen på TV klockan 04:00 som flyr mordplatsen? Vad som hände efter skotten och minuterna därefter kan på flera punkter avgöras på sekunden, då samtalen med larmcentralen automatiskt spelades in och det på bandet återfinns tidsangivelser från Fröken Ur. Men varför finns det så många uppfattningar om att LAC-banden är manipulerade? Varför har ljudkunniga konstaterat att det är fel Fröken Ur på banden? Varför finns det en Fröken Ur på banden som inte var i bruk på mordnatten?
Enligt officiella uppgifter går det utifrån detta att uppskatta när andra händelser inträffade. Följande är därför känt. 23:21:30 avlossades 2 skott mot paret Palme. Men varför går det att räkna ut andra tider baserade på tidsfelet i bankomaten och Rikskriminalens förundersökningsprotokoll om tiden för uttaget i en bankomat? 23:22:20 påbörjades registreringen av ett larmsamtal till larmcentralen. Ett ögonvittne som satt i en bil på Sveavägen berättade för växeltelefonisten att det är mord på Sveavägen och kopplades vidare till polisen. Efter att ha fått vänta på svar från polisen förgäves i 1,5 minut bröt vittnet samtalet. Men varför fick vittnet inget svar från polisen? Det var väl ingen hos polisen som förstod att något hänt statsministern redan nu, eller? Eller var det så att de behövde tid att förstå vad som hänt och tid för att tänka ut nästa steg först? 23:23:40 ringde växeltelefonisten vid Järfälla Taxi till larmcentralen för att förvissa sig om att ambulans larmats i ett samtal som pågick till klockan 23:24:20. Dessförinnan hade hon mottagit ett anrop från en av bolagets taxichaufförer som blivit vittne till mordet och som bett taxiväxeln att larma polisen. Växeltelefonisten meddelade att någon hade blivit skjuten i korsningen Sveavägen-Tunnelgatan och larmcentralen ombad därpå växeltelefonisten att kontakta taxichauffören och be denne stanna på platsen tills polis anlände. Hon gjorde så och ringde sedan till larmcentralen. Men varför skulle samtalen motringas? Varför skickades inte en ambulans direkt till platsen som var standard vid larm från taxichaufförer vid denna tidpunkt? 23:24:40 ringde en operatör på larmcentralen till polisens sambandscentral. Han kom i kontakt med en radiooperatör och frågade denne om sambandscentralen kände till ett larm om skottlossning på Sveavägen. Radiooperatören uppgav att sambandscentralen inte kände till något sådant larm. Samtalet pågick till klockan 23:25:10. Men enligt officiella uppgifter gick larmet från Stockholms ledningscentral ut klockan 23:23. Hur kan då radiooperatören 23:25 säga att polisen inte känner till ärendet? Ungefär klockan 23:24 kom den första polispatrullen till platsen i polisbil. En andra taxichaufför från Järfälla Taxi, som hört kollegans larmanrop och befann sig på Kungsgatan omkring 100 meter från korsningen mellan Kungsgatan och Sveavägen, uppmärksammade en polispatrull i närheten på händelsen. Polispatrullen åkte genast till mordplatsen och hörde under färden sambandscentralens larm. I bilen fanns kommissarie Gösta Söderström, som tog befälet på brottsplatsen. Men varför uppger ett vittne som var en av de första på platsen och som inte var upptagen med livsuppehållande åtgärder att det tog mellan 7 till 10 minuter innan polisen kom? Varför uppger Gösta Söderström att det var en privatperson och inte en taxichaufför som stoppade honom på Kungsgatan? Varför uppger Gösta Söderström själv att han var på mordplatsen vid 23:29 och inte 23:24? Varför sprang Lisbeth ut i gatan och viftade på hjälp istället för att vara med sin man? Varför puttar hon bort vittnet som försökte hjälpa till med livsuppehållande åtgärder? Varför vägrade hon lämna signalement på gärningsmannen till första polisen på plats? 23:25:30 var den senaste tidpunkt som polispiketen från Södermalm kan ha dykt upp på platsen, men det finns en möjlighet att den anlänt redan klockan 23:23. Patrullen hade precis passerat på Malmskillnadsgatan vid trappavsatsen ovanför Tunnelgatan när den fick larm från radiooperatören vid sambandscentralen. Patrullen anlände till mordplatsen efter, men i stort sett samtidigt som den första polispatrullen. Kommissarie Söderström beordrade patrullen att ta upp förföljandet upp för trapporna, men gav inte patrullen något signalement. Men hur kan polispiketen vara på mordplatsen vid 23:24 om Gösta Söderström som var först och kom vid 23:29? Mellan 30 och 60 sekunder efter polispiketen från Södermalm stannade en ambulans från Sollentuna vid mordplatsen.
Den befann sig där av en slump och var inte på utryckning. Men stämmer det verkligen att den första ambulansen åkte från Sankt Görans sjukhus och bara tog en sväng ner på stan och råkade åka förbi mordplatsen av en slump? Därefter anlände en polisbiket från Norrmalm till platsen. Patrullen befann sig vid Norra Bantorget och tankade när den larmades. Men varför tog det så lång tid innan polispiketen från Norrmalm kom till mordplatsen om de bara stod cirka 600 meter därifrån vid Norra Bantorget? Hur kunde de anlända före Gösta Söderströms 23 och 29? Därefter anlände en ambulans direkt från Sabbatsbergs sjukhus. Ambulanspersonalen i den gick ut och hjälpte sina ambulanskollegor i den första ambulansen. Men varför är det inga vittnen på mordplatsen som ser två ambulanser hjälpa varandra? Varför uppger ett vittne att han är med och stoppar in Lisbeth i den första ambulansen och efter en stund kommer den andra? 23:28:00 rapporterade ambulanspersonalen till larmcentralen att ambulansen med Palme lämnat mordplatsen och var på väg mot Sabbatsbergs sjukhus. Men om Gösta Söderström kom till mordplatsen vid 23 och 29 och ambulansen kom efter det, blir det väl svårt att lämna vid 23 och 28? 23:31:40 rapporterade ambulanspersonalen till larmcentralen att ambulansen anlänt till sjukhuset. Men varför finns det uppgifter om manipulerade tidsuppgifter om att ambulansen med Olof egentligen anländer 23 och 38 på Sabbatsbergs sjukhus? Varför ringer ledningscentralen till LAC och frågar om uttid för ambulansen och sedan justerar denna till en annan tid? 00:06 dödförklarades Olof Palme på Sabbatsbergs sjukhus. Men varför åker Mårten via föräldrarnas bostad på väg till sjukhuset? Varför lånar han nyckeln av grannen om ändå ingen var hemma? 00:15 fick TT från sambandscentralen bekräftat att Palme mördats. 00:20 skickade TT ut ett flashtelegram om att Palme var död. 00:45 anlände Sveriges vice statsminister Ingvar Carlsson till Rosenbad. Men varför tog bara Ingvar Carlsson en taxi in till stan? Varför blev inte han skyddad av livvakter? 01:10 bröt Riksradion programmet och meddelade att Palme har mördats. 02:05 gick rikslarm ut. Men varför tog det sådan lång tid innan rikslarmet skickades ut? Varför innehöll det 2 personer som gärningsmän? Det är verkligen många märkligheter som kantat denna utredning. Vi får se om något klarnar framöver.